Ett barn föds alldeles, alldeles för tidigt. Det är hemskt, men det händer ibland. Många månader tidigare än vad det borde födas. Och sjukhusen och läkarna sätter in jättemycket resurser för att rädda det här barnet. Eh, avancerad teknologi och omvårdnad dygnet runt. För väldigt, väldigt stora kostnader. Hur mycket får ett barn som föds för tidigt kostar samhället dig och mig? Finns det någon övre gräns för hur mycket pengar vi ska lägga på att rädda ett barn som föds för tidigt? Det är en ganska obaglig fråga. De flesta av oss tänker instinktivt, nej det finns ingen, det är klart att ett barn som riskerar att dö måste vi lägga alla resurser vi kan på att rädda. Det är en naturlig instinkt hos oss. Men om vi vänder på det då. Hur mycket pengar är det värt i samhället att lägga på att rädda väldigt, väldigt gamla människor? Som i takt med att de blir väldigt, väldigt gamla blir sjukare och sjukare och en del av dem blir så sjuka så att vi måste lägga väldigt mycket dyr omvårdnad på att ta hand om dem så att de inte dör. Hur mycket får de kosta? Det här är ju jätte... Får man ens ställa sådana frågor som jag gör nu? Får man verkligen säga hur mycket är ett liv värt? Vi värjer oss för den här sortens frågor, vi vill inte behöva besvara dem egentligen. Det får de bestämma, det är läkarna som får bestämma det. De, de får göra det. Men det finns inget de. Läkarna som fattar de här besluten, de styrs av regler och lagar. Och de reglerna och lagarna fattas av människor i riksdagen. Och de sitter där för att vi har valt dem till riksdagen. Och när vi valde dem så visste vi vilka åsikter de hade i till exempel etik och moral, det vill säga hur vi ska förhålla oss till människor som är gamla och sjuka eller föds för tidigt. Så att det är vi som har fattat beslut i de här frågorna. Vi har röstat på de människor som i sin tur har stiftat lagarna och reglerna som styr läkarnas beteende i de här lägena. Så det är vi som bestämmer. Det finns inget dom när vi pratar om samhället. Det finns bara vi. Vi är samhället. Det är vi som bestämmer. Därför måste vi besvara den här sortens jobbiga frågor.